Det har varit en jättespännande dag. Intensiv så är det ju när man kommer här en kort stund och ska försöka möta så många som möjligt och ändå få en bild av just det här lärosätet. Men jättespännande, det har varit kul. Jag har bland annat träffat ortopedingenjörer, mycket spännande. Jag har träffat studenter på sjuksköterskeprogrammet, lärarprogrammet. Jag har fått sett en del av samverkan som gör nära näringslivet här. Och naturligtvis träffat lärosätesledningen, fackliga representanter och studentrepresentanter. Så att, men det har varit ett bra och allsidigt och spännande program. Också fått en liten inblick i den fina forskning som också görs här. Så att, ja, det har varit bra. Jag tar med mig att det här är ett lärosäte med en enorm utvecklingskraft, en drivkraft och ett stort engagemang. Inte bara här bland studenter och de som jobbar här utan också i den samverkan som man gör mycket nära den här regionen. Så det tar jag med mig.